Hej på er allihop. Nu var det bra länge sedan jag gjorde en video. Det har sina förklaringar. Mitt liv har börjat ordna upp sig efter 5 år av kämpa. Tyvärr så är ju landet inte riktigt så att vi som svenska medborgare får hjälp. Framförallt inte om vi är män som råkar hamna lite i problem. Ni fanns där för mig när jag gick igenom helvetet med en viss tidning. Och nu är det tyvärr en väldigt, väldigt god vän till mig. Som också har åsidosatts av systemet. Egen företagare, hade egen firma, var med i en ganska svår trafikolycka. Förstörde rygg, höft, nacke. Och för ett tag sedan så ville hans fru skilja sig, vilket gjorde att han helt plötsligt stod utan hem. Det gjorde också svårt för honom att driva företaget. Han fick ett inneboende hos en annan person. Det här har nu helt enkelt skitit sig helt. Hans företag är kört. Han kommer från och med idag vara helt utan bostad. Han får ingen hjälp av varken Försäkringskassan, arbetsförmedling. Så att jag kände att nu är det dags för mig att göra en ny video. Han behöver all hjälp han kan få. Även fast han har barn så säger de att men de har ju tak över huvudet hos sin mamma. Men han är där. Han är handikappad. Han är i princip sjukpensionär nu och får ingen som helst hjälp. Han finns i Västerås, så är det någon som har någonting att möjligtvis kunna hyra ut eller inhysa honom ett tag. Alla tips. Han behöver liksom ha tak över huvudet oavsett om det är en husvagn eller vad fasiken det kan vara. Har ni även möjlighet att swisha honom en slant så att han kan klara sig nu i alla fall ett bra tag framöver. Så skulle det också vara av yttersta vikt. Och ett fantastiskt stort tack. Som sagt, den hjälpen ni gav mig när jag var på botten. Jag fick mitt liv förstört. Det var räddningen för mig. Nu har mitt liv gått framåt. Nytt jobb, ny tjej. Livet känns jävligt bra, hälsan tillbaks. Jag kommer inte kunna betala tillbaks er för allt ni har gjort. Jag kommer dock försöka. Men nu är det den här killen, han behöver er hjälp. Han är pappa, han är före detta företagare. Nu som sagt på grund av olycka så är det lite svårt för honom att sköta allt. Han är dock jävligt driftig, så är det någon som eventuellt har ett jobb, eventuellt att han kan sitta still, prata telefon eller liksom enklare lagersysslor, bara så att han har någonting att göra. Han måste ju vara lite rörelse i sitt jobb också. Så även det av tacksamhet. Så jag lägger lite mer info i texten under denna video. Och som sagt, när inte våra myndigheter hjälper oss medborgare utan skänker pengar till i princip varenda som kommer hit, så tycker jag att det är någonting som är fel. Då behöver vi sätta ner foten och ta hand om varann så gott det går. Jag har gjort mitt lilla bidrag ekonomiskt till honom, för jag har haft en möjlighet med det nu. Och som sagt, en 50-lapp eller en 20, blir det tillräckligt många så gör det extremt stor skillnad. Så att, var ni än är när ni ser denna video, hoppas ni har det bra. Tänk på att imorgon kan det vara din tur att hamna på gatan av minsta lilla sak. Arbetslöshet, sjukdom, skilsmässa. Så öppna era hjärtan, som det heter. Ha det bäst. Trevlig fortsatt sommar. Love you.